22,46 för matte 2B ser vux. Eller matte 2A 23,36. Titta. Årsvinsten vid miljoner kronor i ett företag kan under några år beskrivas av formen. Här är formen. Det är tiotalet år efter starten. Och det är andragradsekvation. Ska vi prova att svara de frågorna? Beräkna vinsten efter andra år då. Så har vi 50 multiplicerat med 2 minus 5 multiplicerat med 2 upphöjt till 2. Så har vi, och det ska vara v är lika med. Och då har vi v är lika med. Det är 100 minus 2 upphöjt till 2 är 4, 20. 5 gånger 4 menade jag. Och det är 80. Vi pratar om miljoner då. Så det här måste vara miljoner. Ska ta B med en penna så att man blir inte förvirrad. B. Beräkna, nej. Hur lång tid efter starten blev vinsten 0? Alltså vinsten är 0. Så har vi 50 t minus 50 upphöjt till 2. Så har vi, om ni ser den här nu, så kan jag göra så här. Vi har gemensam faktor där. Vi har ett 5 där och vi har t där. Så vi har ett 5 där och vi har t där. Så vi har 5t som är gemensam faktor. Och den som är kvar här är 10 bara. Den som är kvar där är t. Och bägge två är lika med 0. Så när de har nyss börjat, när det är t 0, alltså när de nyss börjat, då har de ingen alls. Men sen när det är, nej, när det är, ja, t är 0 också, när de har inte existerat eller de har nyss börjat kanske, så de har inga inkomster. Men sen, minus t är lika med 0. Så plus t där, plus t. Så har de t är lika med 10. Och sen efter 10 år, det blir 0 igen. Den går ner. Ja, det är många företag som gör det faktiskt. Och köps det jättemycket och sen plötsligt sjunker den. Så efter 10 år, enligt den här modellen, så blir det inkom, vinsten, årsvinsten är 0. Och C då, en annan penna där. Tar en annan penna. C, frågan är efter halva tiden fram till nollresultatet var vinsten som är störst. Hur stor var den största vinsten? Vi ser att från 0 till 0 till 10, då har vi t är lika med hälften av den. 10 dividerat med 2, hälften av den, så har vi 5 år. Som är störst, år 5. Och då har vi v, vet vi inte, är lika med 50 multiplicerat med 5 minus 5 multiplicerat med t som är 5 upphöjt till 2. Så har vi 250 minus 5 gånger 5 är 25, gånger 5 är 125. Så har vi 125. 250 minus 125 är 125 miljoner. Så max hade de 125 miljoner. År 5 är det då. Jag vill bara förtydliga, år 5 är det, inte 5 år. Jag skulle göra det här lättare för er. Skulle vara skriva det 5. Så skriver jag år 5. Därför om det är 5 år, det betyder att de har den inkomsten i 5 år. Nej, det är inte den som jag menade. I år 5 så har de den här inkomsten som är högst. Före det och efter det blir mindre. Ni kan se sen.
när vi har graf av andra gradsfunktioner.